Perfekt däck! Det finns ingen annan som är som du. Låt dina fingrar bestämma och gör precis som du vill. Det finns inget som är omöjligt. Kör i rampen och hoppa högt. Det finns så många trick som du kan göra med Skate & Go. Tech Deck Skate & Go. Extra brädor säljs separat. Enkel att ta med sig.